Okay, men du som träffar så mycket folk som spelar, kan du tycka att de är lika sin instrument? Åh, nej men vet du vad, det var en skitrolig fråga. Vet du vad jag brukar säga? Att jag tycker faktiskt att folk spelar som de är. Ja, så är det. Speciellt med trummisar så är det väldigt tydligt vad de är för personligheter. Vad roligt att höra. Jag håller med, för jag tycker att jag har haft en talang, eller jag har en talang, jag kan se vad folk spelar för instrument. Mm. Jag kan spela två instrument hjälpligt. Ja. Vilka två är det? Ja, men du kan väl spela gitarr förmodligen, det är klart. Ja, det kan du ju. Marina. Men det är ju för att du liksom behövde kanske piano och sådär. Eller så har du något från när du var liten, piano och gitarr. Och piano. Ja. Men jag är med sådär, nu vet jag ju lite om Björn, men om jag ändå skulle säga att du är ett instrument, vad tror du jag skulle säga då? Björn är en harpa. Nej, inte alls. Ja. Harpa är vet vad Mikael är? En bas? Ja, nej, det tycker jag inte. Nej, trombon. Men det var väl trevligt. En trombon. Mm. Det kan jag ta. Vad är jag, vad är jag, vad är jag? Du är en tvärflöjt. Ja. Men vad är Micke för instrument då? Jag skulle säga dirigent. Åh, vad fint. Det skulle jag älska att vara. Mm. Det verkar så häftigt. Mm. Och Jill är en distad elgitarr. Jag blev lite förvånad att jag var en tvärflöjt. Det hade jag ju aldrig väntat. Nej, det var konstigt. Ja, det var... finns inget i mig som är en tvärflöjt. Varför är du en tvärflöjt? Jag är inte. Hur kunde hon se det? Ja, vad var du? Jag fick ingen riktig. Nej.